Hur slutar livet? Var och på vilket sätt? Blir man en notis som en ballongfärd som gått snett? Ett kycklingben i halsen på en middag man går ut. Låser dörren till toan och dör inom en minut. Men vad händer sen? Får man leva om igen? Ja, vad händer sen? Först så kommer du, och så kommer jag. Sen så kommer alla de som lever och som lever idag. Först så kommer du. En hjärtattack, begravning samma dag. Vaknar upp i kistan för ett sista andetag. En pojke ringer SOS som undrar hur han mår. Han säger, min mamma, hon har sovit sen igår. Ingenting är givet och allting bara slump. Många tusen döda av en enda trasig pump. Svält och krig och sjukdomar, de dödar varje dag. Ska vi vara glada eller gråta du och jag? Ska vi straffa eller gråta? Ska vi fördöma eller förlåta? Ja, ska vi straffa eller gråta? Ska vi fördöma eller förlåta? Det är du som står på. Först så kommer du, och så kommer jag. Sen så kommer alla.